Hej, jag heter Olle Lindström och idag på mitt webbinar tänkte jag prata om skruvar och muttrar och ett enkelt sätt att parameterstyra dem. Så vi börjar med frågan om min chef skulle gå fram och ställa mig: Olle, kan du rita en skruv åt mig? Då skulle jag rita den här modellen vi har framför oss. Det enklaste att börja ifrån. En enkel sketch beskriven ifrån med en revolve. Enkelt och bra, funkar jättebra. Men många andra vill ha mer än så. Många vill ha en gänga. Här är enkel skruv. Vi går in på nästa modell jag har. Ska vi se här. Open Recent. Och så har vi, vi kan ju också ta en liten snabb titt här. Jag skulle rita en mutter. Precis lika enkelt också, bara en hexagon med ett hål i mitten. Men ja, tillbaka till en gänga också. Här har jag ett till exempel. Och här drar vi tillbaka lite. Ungefär lika enkelt som den förra modellen. Bara att vi har en magisk feature här som heter Thread. Om ni ser det i featureträdet. Och det är den som gör den här snygga gängan åt oss. Ganska smidigt verktyg. Det verktyget kom 2019 eller 2018, tror jag. Jag tycker det är ganska fränt, jag tänkte visa det idag. Annars hade man behövt göra det lite mer manuellt, att man gör en helix och gör en cut sweep. Det är ungefär motsvarighet vad det här verktyget gör. Men, en kal bult eller skruvar. Och så går vi in under Insert, Features, och så finns den här Thread. Så kommer den poppa upp här. Ja, det kommer upp en dialog här. Den här dialogen varnar oss lite för att vi ska vara observanta på att det här är ett gängverktyg. Men den gör inte 100%. Den följer ingen standard utan något slag. Utan den gör en gänga, that's it. Den följer ingen ISO-standard eller någonting. Så om man ska göra ett produktionsunderlag för en skruv så ska man vara lite mer noggrann. Men det tänkte jag inte gå igenom idag. Det är mycket mer att tänka på än bara en skruv då. Så, verktyget kom upp. Kan dra ut här lite. Det första en fråga är början på en cylinder. En kant. Den här är mycket lämplig att ta. Då är mitt huvud lite i vägen här. Kan vi och så. Då börjar den förhandsgranska. Eller förhandsvisa. Hur den skulle se ut. Smidigt och enkelt. Vi skulle kunna trycka grön bock här. Skulle vi få fram det här motsvarigheten. Det blir ju lite knasigt här. Den börjar inte riktigt här. Det blir ju svårt att skruva på den här skruven någonting. Och den är lite kort. Så vi går in i verktyget igen och justerar det. Så. Vi lägger till en offset här under. Och lägger den 2 mm innan. Så att det blir lite snyggare övergång. Så. Och så ska vi se. Att vi gör den lite djupare. Ungefär så där gör vi. Så. Och det här verktyget går mycket bra att använda på muttern också. Vi går in och kollar på det. En liten modell är förberett. Och ska vi se här. Där har vi den. Så, här har vi en mutter då. Det är en MTIA som jag har som exempel också, som jag hittade några mått på. Och där ska jag föreställa då MTIA-muttern och skruven slogs från MTIA. Samma sätt med det här verktyget. Vi kan ta bort den också och visa hur jag gjorde det. Samma sätt. Features. Thread. Dialogen som varnar oss lite. Nu kommer den ihåg inställningarna jag skrev in sist. Vi behöver inte vara lika långt. Kan ta så. Och så tar vi en offset. Och tar den så lite. Ja, kan ta den lite kortare, men det blir bra. Oj då. Ja, jag har glömt att ändra här nere. Ska vi se här. Vi vill ha en
så istället. Vi vill att den ska vara en tap. Så, då går den igenom. Men vi kan ta en liten till inblick i det här verktyget. Bara en liten snabb titt här. Det fanns ju lite storlekar här nere. Under specification här. Och det som är, man ska vara lite observant på, att det går ju till exempel här, fast jag vill göra en M10-mutter så kan jag göra en gänga för en M16. Och då kanske det blir lite fel. Så man ska ha lite tungan rätt i mun vad man vill göra. Så. Jättebra. Smidigt. Enkelt. Men jag vill ju inte sitta hela min jobbtid här och sitta och rita skruvar till min chef. Det finns ett enkelt och snabbt sätt. Det finns ju flera sätt. Jag tänkte göra ett sätt idag att parametrisera en modell. Och det skulle vinna mig tid och jag skulle kunna få ut flera konfigurationer på en modell. Vad jag menar är designtabeller. Så jag tänkte visa hur man kan göra en designtabell. Vi stänger ner de här. Vi går tillbaka till den här enkla skruven. Och så går vi in och editerar den. Och så. Och så. Så ska jag bara dra lite lättare här så jag kan prata om. Så. Nu ska vi också dra lite. Så, ja. Ni ser här. Jag har 4 mått här på den här skissen. Och jag har namngett dem. Till exempel, vi kan zooma in här. Och det står inte. Det står längd, huvuddiameter och huvuddjup och sånt där. Lite för att lättare förstå vad måtten är för någonting. De här måtten kan jag peka ut i en tabell. Och så kan jag ange flera mått för dem. Och så kan jag få ut flera komplikationer. Då kan jag ha flera storlekar i samma fil. Det tjänar jag mycket tid på. Så jag tänkte visa hur jag kan länka ihop det. Det gör vi så här. Och här har vi en konfiguration nu. Default A. Så vi öppnar upp mitt lilla förberedda Excel-blad. Här. Ska vi se. Så. En laddar. Ska vi se. Ja. Kan vi göra så här. Här hade jag råkat glömma ta bort. Men här har vi de måtten som finns i våran modell. Och sen har jag enkelt bara gjort så här att jag har dragit fram de här måtten genom bara enkelt göra så här. Hopp. För att få fler roliga mått. Och här uppe är ju de här namnen i skissen. Kolla. Huvuddjup at sketch 2. Huvuddjup hette måttet. Och de ligger i sketch 2. Så då har vi pekat ut de här. Så när vi länkar ihop de här sen kommer SolidWorks bara hitta de här och bara, ah, okej. Okay. Vi gör de här konfigurationen, de ska ändras med de olika konfigurationerna, de ska de här värdena. Så. Och där är bara, det är ingen speciell länkning, det är bara plantext. Skriver ut det. Som är utskrivet. Så. Stänger vi ner den här. Spara. Så. Går vi in under insert igen. Alltså går in på design table. Den här funktionen finns här. Så. Då kan vi gå in här. From file finns där. Vi kan bocka i. Och så letar vi upp mitt Excel-blad jag har gjort. Så. Så tar vi grön bock. Så får den tänka lite. Kommer det flickra till lite. Och så kommer Excel-bladet komma upp lite mystiskt i SolidWorks. Då kan man göra lite extra justeringar. Om man ser någonting där. Så där. Här är den. Våra värden. Nu för att komma ut härifrån kan jag antingen trycka Escape eller trycka här i grafiska tomrummet. Med vänsterklick. Så. Nu kommer en ny dialog komma upp här.
The design table generated the following configurations. Och så är det våra M10 och våra låtsastorlekar. Så, trycker vi OK. Så föll det ut flera här. Enkelt och smidigt. Nu har jag gjort det med dagens jobb. Nu kan jag gå hem. Och så blir den lite större där. Och kan vi gå upp ända till 32an. Okay. Sådär. Ja, bra. Men jag tänkte visa ett till exempel, lite till relaterat till varför jag inte direkt skulle rita ut gängor när jag ritar skruvar. Och det har lite med min erfarenhet på supporten att göra. Att om man inte vet varför man ska ha en gänga, om den inte har något syfte, varför ska den då vara där? Jag tänkte visa lite exempel här på två sammanställningar där alla de här skruvarna finns. Här har vi en bunt skruvar i en sammanställning som vi öppnade upp. Gick ganska snabbt att öppna. De har ingen gänga. Och så öppnar jag upp nu också den tyngre här. Den kommer ta lite längre tid att öppna. Och det här bevisar lite min poäng som jag vill framhäva. Där stod det 11 sekunder kunde man se om man hann se det. Lite långsammare. Det blir så himla klottrigt. Så. Nu ska jag gå in här. Så ska jag visa på svart på vitt. Om vi går in här. Laddningstiden. Kan vi gå in här. Och då går vi in under SolidWorks. Så finns det här. Performance log för min SolidWorks 2019. Och den loggar eventsen, vad man klickar och gör i SolidWorks, kan vi se lite här saker jag har gjort. Men längst ner här är vi intresserade utav. Då kan vi se här, när jag öppnar upp den lättare sammanställningen, att tiden från när jag klickade till att den kom upp i det grafiska tog 4,9 sekunder. Och lite längre ner här kan vi se när vi öppnar upp den andra. Och då tar det hela 14,2 sekunder för den att komma upp. Och sammanställningarna är helt likadana förutom att det är skruven som är skillnad med sin gänga. Så här är lite svart på vitt då vad jag vill säga. Att det blir tyngre för datorn. Har man ingen bra anledning för att ha gängan där så tycker jag inte att den ska vara där. Så, det var det jag tänkte prata om idag. Ni får jättegärna ställa några frågor. Jag ska svara på dem så gott jag kan. Vi stänger ner den här. Och så gör vi lite så här också. Och ska vi se.